Inslaget presenteras av Ålems Sparbank. Nils Fröling, det är 3 dagar sedan förlusten mot GIF Sundsvall här ute på Guldfågeln Arena. Hur har snacket gått i truppen när ni spelar de här dagarna efter matchen? Nej, vi har inte pratat så mycket om matchen. Vi har försökt glömma den så snabbt som möjligt. Fick inte till vårt spel där, så då är det ingenting att snacka om egentligen. Och det är surt att vi tappade 3 poäng där. Och surt att vi förlorade. Du klev ju själv av skadad i den 64:e matchminuten efter en otäck duell 10 minuter tidigare. Kan du berätta vad som hände och hur känslan är med dig idag? Nu är det okej. Okay. Det är inga problem. Jag fick en axel rakt i kindbenet. Och som de flesta vet är att jag har fått många huvudsmällar. Så jag blev väldigt rädd under matchen att jag hade en till hjärnskakning. Jag var lite snurrig under matchen, men efter att ha pratat med läkarna så konstaterades det att det inte var någon hjärnskakning eller någonting. Det var inget allvarligt. Det var mer att jag var lite rädd för mig själv, att jag skulle få en till. Så det var därför jag klev ut. Så det var, ja. Jag förstår att det är stor revanschlust bland er spelare inför nästa match här, som spelar som sagt nu på måndag mot Helsingborgs IF på Olympia. Hur går känslorna inför den matchen hos dig? Jo, men det är väldigt roligt att spela matcher, så det är kul att det är en ny match nu på måndag. Vi taggar till så gott som möjligt inför den matchen och åker dit för att ta 3 poäng. Det är det enda vi tänker på. Få ut vårt spel ut till max liksom och åka hem till Kalmar med 3 poäng. Det är 5 omgångar kvar av Allsvenskan och vi behöver ju verkligen vinna matcher nu för att säkra det allsvenska kontraktet. Hur ser du på den situationen som vi befinner oss i just nu? Jo, jag tycker att vi sitter i en situation där vi har bra möjlighet att säkra det nya, ett nytt allsvenskt kontrakt. Så jag ser ändå att vi har en otroligt bra möjlighet att säkra det nya kontraktet. Supporterna har ju visat upp ett fantastiskt stöd här under säsongen. Vill du skicka med något budskap till de här inför matchen som väntar mot Helsingborgs IF på Olympia? Jag vill bara säga tack så jättemycket till alla supportrar som har stöttat oss genom säsongen nu. Och 5 matcher kvar och det är bara att... Då säger vi från spelartruppen att tack så mycket och hoppas att ni stöttar oss de sista matcherna nu. Och hjälper oss att säkra det nya kontraktet.